När var han här? Ni får ursäkta mig, men jag måste fortsätta att byta om, för jag ska iväg. Nej, det är lugnt. När var han här? Han kom hit en sväng efter förhöret. Ja, halvtimme. Och sen stack han. Var skulle han? Ja, han slog tillbaka till er, sa han. Men han var väldigt låg. Kände sig utsatt. Anklagad. Av oss? Ja. Har ni några som helst bevis för att det inte skulle ha gått rätt till vid tillslaget? Nej. Och varför går ni på honom så hårt då? Det är klart som fan att han blir skärrad. Om allt har gått rätt till så förstår inte jag varför han ska känna sig... Herregud, han har varit tvungen att skjuta ihjäl en människa för att försvara sig. Det är klart som fan att det är påfrestande. Och dessutom så har han ju tagits ur ett tungt missbruk på ett föredömligt sätt. Stackaren. Har du skjutit ihjäl en människa någon gång? Nej. Då tycker inte jag att du ska raljera över Lundmarks tillstånd. Du har knäppt fel. Hur kom det här tillslaget till? Ja, vi fick in ett samtal från Migrationsverket 0752. Från en kille där. Av vem? Mattsson. Inget förnamn? Nej. Hur vet ni att det var från Migrationsverket? Vi har fått tips av dem förut. Av just Mattsson? Hur så? Är det något problem med tipset? Vad fick ni fram för information? Ja, att det fanns 4 illegala flyktingar på en viss adress. Och jag gav Lundmark i uppdrag att kolla upp det. Varför just Lundmark? Han stod utanför min dörr, så det föll sig naturligt. Så stack de direkt? Ja, eller ja. Lundmark skulle ner och hämta en bil på verkstaden först. Så han tog en sväng förbi verkstaden innan tillslaget? Jag antar det, ja.